Ja, Madeleine kommer ner till vinnarseken efter segern för Yrving då. Tionde segern i hästens karriär. Madeleine, hur upplevde du det här? Jo, det var många som frågade om jag var rädd för mitt liv. Han verkar väldigt peppad. Nej, han är lugn som bara det. Är han det? Alltså, han pullar ingenting med mig i alla fall. Så det var positivt. Jag var positivt överraskad, för jag var faktiskt lite nervös inför veckan. Ja, men det var så att rapporterna var att han kan vara lite väl pigg. Ja, och så var jag lite osäker på vilken rytterform jag var i, om jag skulle palla av det. Men, alltså till och med så? Ja, men jag är så grundstark så jag tror det går bra. Jag menar det. Hur upplevde du loppet då? Nej, alltså, jag trodde ju att han bara skulle pulla går och vara så, men han var ju helt motsatt, så jag måtte ju driva och jobba hela vägen. Så jag tänkte, jag bara rider, han är stark som min björn, så där var det bara. På över upploppet så var det inga problem eller? Ja, det var enkelt. Jag följde red i Frankrike, för sånne satt och jocka upp. Det tror jag aldrig har gjort för, men det var värt det, för jag fick fart på han. Då är det fest nere på backen nu. PG vann förra loppet och du vinner nu. Ja, och det var min passhäst. Jag menar det. Dubbelt så stort grattis då. Ja, tusen tack.